till bara. Halbe Stunde müsste ich eigentlich.
mot Hansberg, Karlstad, Göteborg med avgångstid 15.45 står på spår 14. Tåga mot Hansberg, Karlstad, Göteborg med avgångstid 15.45 står på spår 14.
Jag vet inte om Tyskland är så att man vill. Man kanske stannar på Lux i Lilla Essendon.
means body movement. Nej, alla garvade.
Nej men där. Om du inte kan så håller man tyst. Jag har tyst.